Hej allihopa, det är jag, Coloradhugg igen, och idag har jag rätt till, okej, nu skriver Fiskarfred hej. Men det är inte det viktiga, ett bonusavsnitt igen. Vad fan har jag hittat? Jo, jag har typ hittat en enorm hålbugg. Alltså, ni kan ju se själva hur jävla enorm, där flyger Fiskarfred över hålbuggen, kul. Alltså, det här är den största hålbuggen. Det här är den största hålbuggen jag någonsin har sett, och den är helt jävla fuckad. Och jag vet inte hur det gick till, men hela världen är avhuggen, så det är typ som att... Oj, vad säger du här? Wow. Jävlar, vad gör du nu? Wow, han bygger sig ner i jordens yta. Du, det är roligt att det laggar jättemycket för mig, fast jag kan inte se något hålbugg. Vänta, jag tror jag kan hoppa över det. Oh, det kan jag. Nej, jag ramlade ner i hålbuggen! Ah! Okej, det var väl typ basically det. Jag stänger av där.